Niklas Glader, 31 år, kommer från Göteborg. Jobbar som skridsko- och skillscoach. Jag spelade hockey i Kungsbacka till jag var cirka 20. Jag flyttade upp till Umeå. Så spelade lite där och så håll på med skridskotekniken framför allt och sen jag var 18 år. Just nu driver jag mitt eget företag, Glader Powerskating. Där jag reser runt i världen och lär ut skridsko- och skillsteknik. Och senaste säsongen till exempel var jag ju här med Färjestad och jobbade med både ungdomar upp till A-laget. Jag är här för att köra skridskoteknik. Ett pass om dagen med alla grupper där vi har fokus på skridskoåkningen, utveckla den ihop med puck och få in det i matchlika situationer till slut. Mina styrkor är nog att jag har bra kontroll och kan instruera och visa alla övningar i både högt och lågt tempo för att få dem att förstå. Och många års erfarenhet nu och vet vad som fungerar. Jag gillar steget och utvecklingen och den riktning som Färjestad har tagit med den här campen. Det här upplägget tycker jag är fantastiskt bra som vi har på Super Challenge här med olika instruktörer som har olika teman. Det blir lätt, det blir tydligt, det är enkelt att hålla en röd tråd genom sin träning under hela veckan. Jag vill ju utbilda och skapa liksom kreativa, skickliga hockeyspelare. Eftersom jag inte jobbar med lag på det sättet så blir det kanske inte att man har den filosofin på samma sätt som kanske en lagtränare har. Utan jag vill ju utveckla och utbilda varje individ till deras högsta potential. Jag vill utmana dem hela tiden. Jag vill att de ska testa sina gränser. Spelarna ska kliva av isen och ha tyckt att det har varit väldigt roligt och utmanande. Mycket fart. Alltså dagens unga hockeyspelare som kommer fram är extremt skickliga. Med puck, skridskoåkning. Har ju nött otroligt mycket så att framförallt farten och skickligheten, kontrollen med puck tycker jag har utvecklats. Så att hockeyn går ju mycket, mycket fortare idag än för några år sedan.